Ho, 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 ho. Idag är det första advent och jag trodde aldrig att jag skulle behöva säga det här, men idag ska vi köra Fortnite. Tjena grabbar! Tjena! Hallå! Hallå! Hej! Harry? Ja, jag sa, det var jag var först att säga hallå. Jaha, Alex, då, Alex vakna! Hallå! Ja, hallå! Alltså, jag slutar emota! Innan vi börjar så kan vi bara säga att jag har aldrig spelat Fortnite innan förut, tror du det eller ej, men jag har aldrig någonsin rört Fortnite, så att innan alla mina haters skriver elaka kommentarer så ska ni ha det i åtanke. Nu kör vi, grabbar. Tryck. Vi droppar... Tilted! Towers. Stopp. Här har vi ett meddelande från Felix i framtiden som sitter i redigering just nu. Jag vill bara säga att den här videon kommer nog inte få säkert med visningar, för att den tiden som jag lade ner på det här ska vara värt det. Så att ni som ser det här får jättegärna lämna en tumme upp, skriva en härlig jävla kommentar. Så kör vi igång nu alltså. Ta en varm choklad, ät en skumtomte eller en pepparkaka så ni blir lite snälla. Så kör vi. God jul! Fan vad nice. Felix, be dina kommentarer och hata. Vilken av de där? Alltså, nu får, vilken av de där ska vi hoppa till då? Gul eller? Gul. Nej! Jo, vilket kommer gå jättebra. Okej, nu ska vi se om jag kan, alltså jag har ingen lust att dö såhär dirr. Nej, kom inte jävel. Nu dör jag. Nej! Jag dog! Nej! Nej, vad folk det var. Varför är det så många folk här? Alltså det är fan jättedåliga personer som jag möter. Jag alla, Felix, gå över. Du ser mitt reboot där på andra sidan. Du ser uppe på den där byggnaden. Det är höger. Vars? Ser den där lilla, nej men där, du ser den där blåa grejen som lyser. Ja, ska jag springa dit? Gå dit, Felix. Hugg lite med så bygger du dit. Ja. Det lagar som fan för mig, jag måste slänga ner det öppet. Men fan, det står hur du ska bygga. Edit G. Nej, inte edit. Nej, inte edit. Alltså du kommer dö, det står en grabb precis vänster om dig. Där nere. Men vad fan gör du? Fel håll. Du måste bygga! Du måste bygga, Fel! Jag har inga ammo! Nej, skjut från den där! Skjut han! Och såhär, ja där! Jag ser ju fan inte grabben! Han blir en fel i! Men jag hamnar bakom hela vattnet! Släpp mig! Oj! Bakom dig! Kom då! Bygg en vägg! Men jag vet inte hur man bygger! Jag har ingen aning! Men ja, du måste glida ganska tidigt för att göra. Okej, nästa match bygger Skybase. Vi kan fortfarande bygga Skybase. Hey boys, det är Åre, alltså det är en skillift här. Let's go, Felix, ska du dö på där eller? Nu är det någon som skjuter. Folk börjar redan skjuta på mig. Ja, jag tror att han missade. Någon jävel som höll på. Fan, du där faller. Någon på riktigt studsade iväg med. Ja, där är du, jag kommer. Jag har machine gun. Nej, va? Oh my god! Asså. Det här är fan inte bra. Vad händer? Min mus fastnade på min mörkan. Jag orkar inte. Oj. Jag dog, boys! Jag dog! Varför är folk? Jag dog, jag hade inte ens märkt att jag var beskjuten. Vad gör ni alltså? Men alltså okej. Okay. Jag blir på riktigt såhär... Men jag är för högt upp. Jag kan inte ta mig ner. Alltså jag orkar. Kan vi... Ja, Skybase, då ska jag bara hugga ner en massa trä då. Ja. Du kanske vill ha vapen. Erik vill ha shotgun. Ja, visst. Man, jag kommer nog hinna dö innan jag kommer in i en close combat, men... Felix, vi går ner och hugger lite mer match sen. Har du fullt med match eller? Jag har 437 wood. Okej, men det, vi går ner och hämtar mer wood efter vi har byggt i height limit här. Felix, vi går ner, kom. Eller är du på väg ner? Varför kan inte jag bygga en sån där? Men vänta, bygg inte mer, för det är slut med material. Hallå, kom ner till mig och hugg mer. Jag kan inte bygga här uppe. Varför byggde jag här sen? Ja, Harry height limit är ju här. Vi måste bygga in i mitten, för annars kommer vi dö av stormen som kommer till nu. Jag säger ju... Ja, men vi vill vara precis här i kanten av stormen. Ja, men... Ja. Nu kommer jag dö av stormen, nu måste jag bygga som fan. Kan man springa och hålla in eller? Ni kanske borde börja komma upp, för annars kommer ni inte fan ta jättemycket damage av stormen. Fuck, men varför tar den så mycket damage? Varför är det så högt? Honom har vi såhär... Vad fan har ni gjort här? Oh my god. Jag har bytt en lång jävla... P
hela alltså, den. Alltså, Felix, du byggde det lite knasigt. Ah! Det är inte jag som har byggt det där, det var en ramp där redan. Vad fan är det här? Det är inte jag som har gjort det där, skyll på Harry. Det var en ramp där redan, det är inte jag som har byggt det. Vadå? Vad fan ska jag göra? Vadå? Vad har ni gjort här alltså? Felix, kom hit. Vem var det som byggde den där skiten? Men hur länge jag stannade där eller? Ni suger. Nej, jag kan inte ta ner mig själv. Är du joke, Harry? Riften, varför fungerar inte riften? Oh my god. Varför ska vi stå Felix, så här? Felix, vad har du gjort? Alltså, vem fan byggde sådär av nissen? Felix, det var du som stannade kvar när jag sa att jag kom ner. Alltså. Ja, varför skulle jag gå ner när stormen var på jag byggde, väg? Jag byggde endast helt vanliga trappor. Ja. Nämen. Hallå, vi måste ju fan börja bygga nu. Ja. Oh my days. Alltså, fan, nej, jag har inte byggt. Jag har inte byggt, jag orkar inte. Varför bygger ni så långsamt? Felix hade byggt nämna. Man vill ha bra i kanten. 2002. Vi fattar allting med det. Men jag kommer vara redo. Vad gör du? Flip off, dude. Nej, måste vi bygga. Nej, men oh my days. Vem var det som dödade mig? Oj, vilka du är så jävla rolig alltså. Va? Nej. Det var inte meningen. Kan jag rädda mig själv? Okej, men det var inte kul ändå. Rädda mig! Vem lever? Hur kan du leva din lilla råtta? Sluta! Nej! Fuck! Nej! Rädda mig! Felix, leva. Vilka du är. Hjälp mig! Du är ett monster, du ska aldrig leva igen. Alltså. Vart skriker du? Om jag är nere i min cavern, alltså på riktigt. Jag kommer dö för allt det här. Alex på riktigt kommer att resa mig. Vilka du är död för alltid, jag kommer aldrig resa dig igen. Felix! Skjuta! Jag har ingen loot. Ni båda har ingen loot. Det kanske boys kommer. Alla vi springer gömmer oss. Ni kan ta min reboot. Nej. Nu springer vi. Alltså. Vi går in i ladan här och bara chilla. Jag kan bygga en vägg här. Då kan jag stå bakom den och campa. Det var smart igen. Bygg två väggar och en trappa. Ah. Bygg en till vägg och en trappa. Alltså jag taggade typ alla jättemycket, va? Ja, jag taggade noll. Killa dem. Men jag hade bara kunnat campa och vinna nu. Alltså, kom du till mig, Johan? Ja, men min vägg förstördes. Är det bullet drop eller? Hur mycket? Lite. Inget. Alltså inte på de här, inte på de vapnena, men alltså på så här. Vad fan, det är det du kan säga. Bro, vad gör du, Alex? Aj, fuck off. Varför på huvudet här? Ah, mitt träd, jag känner. For that word. Nej! Nej! Nej? Nej! Rädda mig! Alex, crouch. Oh shit, jag kommer inte avstå med. Fan, nu är jag död. Alltså, jag är död. Han hade din flintlock. Och! Rädda mig! Åh! Han sköt mig i foten. De hade för fan 13 kills. Det är en boy där. En grabb. Ja, det är på riktigt en boy. Felix, hoppa på i luften. Ja. Felix, jag kommer. Hoppa på i luften. Jo, det kan vi vara. Vilken knapp är det? Men A, E. Alex, kom och hitta mig. Nej, jag ska döda han. Alex, flyg till mig sen. Och jag dödar han ju typ. Kan man gasa eller någonting? Ja. Man kan boosta med den. Nej, hoppa ut! Alex, hoppa in igen! Kom till mig. Nej! Okej, okay, jag dog. Jag vet inte vad som hände, men på något sätt så ställde... Jag klickade kontroll och så ställde jag mig uppe på vingen och så chillade sig någon på ur. Kan någon komma och rädda mig eller? Viggo, kom! Jag kommer till mig. Är det någon som har flygplan? Kom till mig. Jag kommer till dig, Jari. Break. Jag går in i krig. Alex, boosta! Jag bombar! Jag kommer från luften och bombar här. Var kör de? Bro, alltså, kan du såhär diva? Alltså, jag kan inte spela. De är så dåliga så det går inte träffa dem. Va? That's a crazy excuse, bro. What the fuck? Varför står det att jag har battle passet? Eller varför står det att jag är guldig? Eller har det... Nej, det är inte det. Kan jag hellre flint knock en rift? Jag tror att jag har en emergency landing här. Jag har inget vapen. Kan jag få ett vapen om någon eller? Kan man dö eller? Har du inget vapen? Mitt enda vapen var flygplanet som nu togs typ på fuel.
Ja, oh, fuck, jag är dum. Jag tror Alex, jag var glitch, Alex, genom att göra det där glitchar hela mitt spel. Jag kan inte använda mina vapen eller bygga eller någonting. Fuck, någon skyddbomb. Jag kan bara svinga pickaxe. Vad är det alltså? Vad händer? Alltså, jag har ingen aning om, jag har ingen aning om hur man spelar det här spelet. Jaha, okej, vänta. Hur fan fungerar det? Jag var ju död. Det står att jag bara cannot swap right now. What? Cannot swap? Så nu kunde jag swapa en, det funkar. Hur fan fungerar det där? Varför kunde jag dö och sen le? Jag tog upp ditt reboot. Vilka, kunde du använda dina vapen efter att du har skjutit Nikanot eller? Ja. Oj. Va? Är Felix AFK eller vad gör? Nej, jag försöker snipa. Jag hittar ingen. Det är tre grabbar. La, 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 la. Är det bara jag som är kvar eller? Ja. Ta den här! Bra, Felix. Vi vandrar uppe till vänster. Uppe till vänster! Nej! Fuck! Nej, nu är vi inte, jag kör farten. Nej, fuck vad jag hatar det. Nej, vi måste ju grinda tills vi får en vinst. Nej. It's not over until I win.